Funkin' House. Det blir snabbwok, kyckling, smichilli och teriyaki från Ica. Jag har ätit alldeles för lite idag. Men jag tänkte ta något snabbt när Emily kommer hem så man hinner byta några ord med henne också. Nu ska vi se. Det är precis det är någonting här. Right-handed, left-handed. Knockout punch. This is your greatest weapon. It can only be used during the fight when all of the following is happening. You're using your strongest hand. Så vi kan bara göra knockout punch med våran starkaste hand. Ja, just det. Och the punch gave... Oh, ja, just det. To choose your knockout punch, use the left. Ja, vi får se. Jag får börja spela. Jag köpte vin, bra jag. Med choklad. Titeln är rätt. Dosers namn står där. Den är rätt. Ja, vi kör. Ska vi se om man kommer ihåg här lite. Musican, Ronny, jajamensan, allt det där blir säkert jättebra. Och så... Han är world champ. Så jag tror man kan spela den bästa killen i spelet. Ja, för han är ju... Precis, han är rank 1. Han är Europe champ, America rank 1, Asia champ, Japan champ. Vi kör. Han är högerhandad. Finish blow. Straight, uppercut, hook. Hur gör man de olika slagen? To choose your knockout punch, use the left and right arrow. KO your opponent and extra power points. Okej. Okay. Jajamän! Har gått rospiggen. Det syns kanske lite senare. Mike Tyson. Upp är uppcut. Left och right är hooks och down är body. Protection. Vänster, höger, upp, guard. Ja, snart så. Jag måste bara läsa. Upp är uppcut. Så vi kör hook som... Som finishing blow. Power. Ja, vi börjar på mitten på allting. Mike Tyson. Det är något konstigt flow i det här spelet. Alltså, jag har provat det. Man ska tajma de här mätarna till höger och vänster. Man ska inte smattra slag, utan man ska tajma dem. Så, ni ser att mina slag har både vänster och höger mätare. Så när jag slår med A slår jag med höger och när jag slår med B så slår jag med vänster. Och jag vill att mätaren ska vara så full som möjligt när jag knockar han. Så jag vill inte spamma utslag. Men hur fan... Hur gjorde jag en hook? Var inte det bara... Det där ser inte ut som en hook. Det är ett body. Det där är uppercut.
Tjena Emily, tjena Pixels of the North. Det här lirar du som kid. Är det sant, Pixels? Nice. Round 2. Fight. Ja, ah, det var på någon multikart, såklart. Vänta, slog han ner mig, eller vad hände? Jag kommer inte... Om vi ställer oss här, då? Så vi inte springer ifrån varandra hela tiden. Han leder ju, det är sak som säkert. Ja, vänta nu. Om man jabbar... Ja, kolla nu. Man jabbar... Jab, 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 jab. Känns det som vi förlorar, men... Jävlar. Ja. Ska se om uppercutten kanske är... Den... Vi vet att vänstern är... Eller vi vet att högern är vårt main weapon. Nu jävlar, nu kommer den, nu kommer den, nu kommer den, nu kommer den. Han fäller träd nerifrån. Kroppen, all right, all right. Men då får jag inte mäta det. Där fick jag mäta det. Jag står och laddar höger nu. Bam. Smock. Vi kör varannan. Vi blandar mina doser stratt. Fast det stod i manualen att vi måste... Då får jag byta spelare i så fall. Det stod att vi var tvungna att använda våran högerhand för att använda de här KO-slagen. När handsken blinkar. Blir vi, åker vi på stryk här så kan vi läsa manualen, doser. Ja, det blir... Jag vet inte om vi ska köra... Om vi ska köra... Uppercut istället. Vi läser manualen här, doser. Han är höger... Mike Tyson är högerhandad. Knockout punch. Inte sett det sedan 90-talet. Coolt, Pixels. Knockout punch. This is your greatest weapon. It can only be used during the fight when all of the following is happening. You're using your strongest hand. Vi skulle kunna köra han som är left-handed. Om det känns bättre för dig, Dozer. Han som är number one contender.
För då är det typ vänster jabbar och så, nej höger jabbar och sen hook med den där. The punch gauge of your strongest hand is at maximum. Och sen the glove is flashing. To choose your knockout punch, use the left and right arrow at the control pad. Jag vet inte, Rospiggen och Moe snackar om att den japanska är spelbar. Power punch, how much damage? Ah, speed, how fast you can move. Stamina. Up är uppercut. You throw your punch with A or B. A right-handed, B left-handed. Remember which hand that is your strongest. Så hooksen syns knappt. Ja, det är liksom, det är ingen sån där hook. Men om vi gör så här då. Vi experimenterar lite. Det var Mike Tyson där. Höger boxare, vänster hand, så jag vet inte vad de menar. Ah, okej. Men om vi testar uppercut då. Och så, kolla nu. Nu jävlar. Skit. All out power här alltså. Och så är det uppercut som är våran. Jävlar, det där magslaget. Det satt i levern här, va? Han flyr från oss. Jävlar. Det var för att jag tog till power på allting. Clinch. Åh, jag ser. Jag har mitten i stamina. Oha, oj. Vi blev ju jättestarka. Helt hysteriskt starka när vi tog max power. Tjena, Rickard. Men då lägger vi liv. För det känns inte som vi behöver vara snabba. Vi är ju Mike Tyson. Trots allt. All power. No finesse. Kom hit. Okej, fast vi är jättestarka. Det kommer ju förmodligen jämna ut sig ju längre in i spelet vi kommer. Åh! Nej, nu kör vi. Nej. Det känns som man själv boxas. Ja, vilken grej va. Bara kör över dem med Mike Tyson. Mera HP. Vi tar det här sista sen. Bing! Token House. Boy. Och så kommer magen här. Han kan inte stå upp efter den där alltså. Mom at home. Mike Tyson. Vad ska han göra, Doser? det är fullt ös i det här spelet alltså. Ja,
En bra dos. Tredje TKO. Mike Tyson, han är hostad på. Mom, I want Mike Tyson. We have Mike Tyson. Mom, Mike Tyson is Mike Tyson. Det mest brutala på 80-talet. Ja, ja, då tar vi lite snabbhet här. Det här är som Drago mot Apollo. Vänta bara, vi kommer bli överkörda snart. Tro mig. Oj, vi måste jabba med vänster för fan. Ja, nu. Han här känns lite... Kom igen då. Nej, så duckar jag precis. Ah, Super Nintendo. Super Nintendo är nice. Men Game Boy är roligt som fan att spela. Det är skillnad på det här och förra spelet i tempo. KO! Spel är kul, men så enkelt är det. Mike Tyson versus Apollo Food. Fight! Oh, han här! Nu är det annan lirare här alltså. Kolla nu. Leverslaget. Och nu kommer det uppercut. Snart. Nej! Nu jävlar är det på riktigt. Och jag vill sätta den här nu. Nej. Fan, jag tryckte åt höger. Nej, vi kommer förlora mot den här killen. Okej. Okay. Varför var han så svår för? Jag för mig att du har continuous. Fyra cancern och jävla monster, ja. Okej. Ja, visst är det. Vi kör igen. Känns som vi måste förfina våran straff mot den här snubben. Jag vet inte riktigt hur jag ska förfina den dock. Nu måste vi vara fullmätare på högerhanden. Han har förlorat lite liv i alla fall. Han blockar som en kung. Så blockar han vårt starka slag. Ja, musiken. Det är väldigt lite lugnare med jabben. Men då hinner jag... Fan, om jag ska vara lugn alltså. Kolla, jag får... Aha! Nu förstår jag. När man håller sig undan med stamina-mätaren.
Ah, då får man... Ah, den ger HP tillbaka. Ah, coolt. Så stamina-mätaren fyller på. Vi leder med poäng i alla fall. Kolla nu fylls våra... Ah. Makes sense. För nu... Min strat är att låsa dem så här. För att sen ha full mätare. Där ja. Och nu jävlar. Nu kan vi ha på katta. Så fort mätaren är full. Huh! Nej. Precis. Så nu ska vi springa efter han. För han har väldigt lite HP, men han har mer stamina än oss. Så om vi kommer i kapp han. Ja precis, han vill undvika mig. Och då får han tillbaka HP. Men det drainar ju på hans stamina. Ja, jag förstår. Tjena här, Greenery. Det här är fullt ös alltså. Kolla nu, kroppslag. Nej! Nej, det förlorar vi. First round. Oh, nej, nu får vi spela mer. Han blockar för du är långsammare. Mer taktik på jabben. Jag jabbar ju ner han här alltså. Aha, tack så jättemycket för att du följer. Vi syns en annan stream. Kolla. Varför gjorde han så? Bara instant. Han bara instant vann mot oss. Ah, det var inte oändligt med continuous. Okej. Okay. Kör hooken där. Ja, han fick in en sån specialslag. Undrar om jag inte att... Känns... Ja. Kolla, de första här är ju... De första är helt chanslösa mot oss. Vi maxar snabbheten. Det stod något i manualen att man fick bonuspoäng om man vann på sitt specialslag. Jag har fått in det en gång. Men då måste nävarna blinka. Blir vi game over en gång till så sätter vi igång den amerikanska versionen och kollar om man ser någon skillnad. För mina slag gör jättelite skada när min mätare... Det är därför jag bara jabbar med vänster hela tiden. Bara för att låsa han så jag kan få upp min högermätare.
Jag känner inte igen att jag spelat det med den där tjejen, men jag kan ha helt fel. Nu ska vi se här. Ja, nej. Ja, precis. Så jag kommer lägga med på snabbhet. Stamina känns ju... Alltså, den lilla staminan vi missar och vi börjar med, det känns ganska ointressant egentligen. Så nu vill jag få full mäta det här bara. Vi hinner besegra det. Det är mer spännande. Så, nu har vi full speed. Så vi kommer kanske inte ha max HP till... Eller max... Jo, max stamina till sista killen då. Man kan ju blocka också. Ja, det står ju någonting i manualen att... Alltså, om du kollar, det är två mätare till vänster kåltrasten. Så vänster bygger ju ingen styrka för att jag bara mashar ut slag hela tiden. Så den gör ju asmycket, mina högerslag är ju mycket starkare när jag väntar på den. Ja, undrar om deras handskar kan börja blinka eller någonting. Så nu är vi på... Ja, det var han vi åkte ut mot. Precis, får hålla koll på deras händer ifall de kan blinka. Ja, precis, det är vanlig TKO var det förut. Lite random. Finally, you are the winner of Token House Cup Boxing. Your last enemy was really tough, but you will face even stronger ones from other parts of the world. Do your best to be a truly great world champion.
Alltså jag för mig att det ska vara, alltså det känns helt fel. Jag vill fan spela den. Åh, du klarar av Sekiro. Nice, Sekiro är snuskigt bra rent sagt. Ja men precis, match, ja. Så missar vi hooken. Och vem har chans till? Jag vill ju träffa med den blinkande nävarna. Hej, hej! Tappar en massa stamina där. Ja, vi kör med på kroppen. Lite mer kropp där, vet du. Precis vad doktorn beordrade. Ja, jag smattrade där bara för att få tillbaka HP. Vi vinner ju poängen i alla fall, överdrivet. Men 12 runder kommer vi aldrig hålla. Åh nej, ja nej, nu är vi för trötta. Vi kommer aldrig komma upp här. Jag tror vi har några continuous. Det gick ju bättre så fort vi började slå honom på kroppen. Ja, oh, vi kan maxa statsen. Ja, ah, cool. Ja, ah, Mr. Tonkin, va? Ja, ah, precis, kroppen är det viktiga. Sen tror jag vi kan lotta in det här superslaget också i naturen. Det kan han självklart också göra. Jag måste hålla koll på min mätare.
till höger. Så jag kan få in ett starkt... Mm. Där ja! Bra första. Tjena Vincent. Välkommen. Är vi på han snabbt nu så han inte... För han kommer ju få tillbaka HP nu tack vare sin stamina. Så nu springer vi på han. Där har vi han i tornadon. Alltså missar vi den där, det är sant. Så, vi nötter ner där. Nu är Tommy och Mickis tillbaka, välkommen tillbaka, hoppas det var bra fika. Oj, jag missade. Åh. Mera kropp. All right. Ja. Ja, det är så fort jag får in kroppslagen som det går bra, alltså. Om jag kör då. Kropp. Haha, rör sig mer åt vänster, right? Slå han på käften. Det tog lång tid att få ner den första rundan. Tyvärr. Eller första gången menar jag. Vi kommer ju aldrig hålla 12 runder då. Så fort han är på höger kroppslag. Höger kroppslag då, eller? Det går så snabbt spelet, så det är väldigt svårt att bryta ett mönster som man har, som man tycker lyckas. Det känns som jag låser han med jabben och sen kan jag göra lite så, alltså, ja. Återigen, det går så jävla fort. Jagar vi han snabbt nu så kommer han inte ha så mycket HP. Där jag fick vi in ett starkt högerslag. Och kom igen nu då. Fan. Just. Ja, vi är Mike Tyson. Du. Där har vi det. Mm. Producer.
det här måste vara giga på riktigt. Hawk Matsu. Det var ett väldigt snabbt boxningsspel i Tempo Doser. Så jag försökte lyssna på. Jag gillar verkligen gubben. Ja! Kolla han på höger hemma. Nej, nej, nej! Jag vill rida på axlarna. Det är jag som har tränat dig. Ja, vi spelade Mike Tyson. Hans okända broder. Oj, stoppa timern för fan. Nu är det special thanks och allting här. Ah, jag hoppas. Vilken boxningsgala, fantastiskt. Ah, jag hoppas det är en nöjd doser. Det var fullt ös medvinslösa här alltså. Du får fira med en Mai Tai. Det är så semester. Jag hörde att Emily kom hem, så jag ska gå och säga hej till henne. Presented by Token House. Jag antar att inte... Ah, och där börjar de. Men det var kul. Det var kul. Återigen, den här köpte jag på Retrospelsfestivalen. För en hundring. Mycket bra. Ja, precis. Här står det 6 stycken motståndare. Majsan Tyson. Lätt värt en hunka, ja. För de här 40 minuterna. Inga problem. Men vi gör som så att vi hoppar dit. Mycket sport idag alltså. Mycket sport. Skuppnaden där. Dör det än så länge. Tack för GGs på riktigt. Tack för GGs på riktigt. Ostmackan och Tommy. Tack för GGs på riktigt. Pixels, Everbit, Aginamis. Tack Doser för GG. Retron Comic Dude, Siva Erik. Tack GG. Tack för GG Mickis. Bearman Jonsson. Tack för GG Koltrasten Golle Kassettband. Tack för GG Jess Cordova Koltrasten Token House hade gjort spel som heter Mr. Tonkin. Jag agnar ugglar i mossen. Ja, Koltrasten, tack för GG Rospiggen, tack för GG Techbox North, tack för GG Emil Andres, tack för GG. Vi drar igång nästa raffle. Men jag kommer knalla bort från skärmen i 5-6 minuter kanske. Men ja, sporttorsdag. Det skulle kunna bli någonting. Det låter bra det. Raffle 20. Skriver ni såklart för att välja det 20:e spelet den här veckan. Skitsnabb där, Rosbyggen. Nej, det var superkul att spela. Det var superkul att spela. Minst sagt. Doser. Där har ni spelen. Titta på dem. Ni får höra på... Nej, jag sätter på lite Alvas Legacy åter så länge. Så behöver ni inte lyssna på Token House här. Pam pam. Ska vi se, jag kan lika gärna klicka bort mitt namn direkt. Så där, det såg inte ni, men mitt namn är borta. Sport Raffle, ja. Det har inte varit sedan typ 2018 eller någonting. Där har vi musik. Tillbaka om en liten stund.